Hej och välkomna till en helt ny tvättvideo och idag ska vi ta oss an en av de smutsigaste M5-orna ute på gatan. Och nu kanske ni tänker, men Janne, den ser ju helt ren ut. Men kom hit så ska jag förklara mer. Och det primära fokuset kommer ligga på att rengöra insidan av den här bilen och den är smutsig överallt på hela insidan. Varenda panel har fläckar och den är verkligen grisig som ni ser här på videorna. Men det finns en liten hemlighet här på utsidan av bilen. Och det är att den här bilen någon gång har haft typ dåliga bromsar eller slutbelägg eller någonting så att det är fullt med flygrost över hela bilen så den är till synes ren. Men ni kommer se hur mycket skit som är på den här lacken när vi drar på reliven senare i videon. Vi börjar med att köra utsidan av bilen och sen rör vi oss till insidan. Och för att få bort den här flygrosten kommer vi använda oss av vår reliv. Det här är då en flygrostborttagare. Vår är ju syrafri vilket gör att man kan använda den på lacken. Och det som kommer hända nu är att när den här produkten reagerar med de här metallpartiklarna och den här flygrosten som är orange så kommer den att bli lila. Självaste kemiska reaktionen då mellan produkten och flygrosten som gör att det blir lila. Vissa säger ibland liksom att ja, men det är bara de här medlen som har färg i sig som gör att det blir lila. Men blir det lila då vet man att då är det flygrost. Nu har vi fått bort det värsta, men vi kommer köra en till runda för det finns fortfarande lite kvar. Och grejen är att den här flygrosten har ju suttit i över 5 år så den har verkligen bränt fast. Men som sagt, vi kör en till runda med reliv, lite avfettningar så schamponerar vi den. Så kör vi vidare på insidan sen. Sådär, då drar vi igång med den här grymma M5an som kanske inte är riktigt lika grym på insidan för den har inte blivit rengjord på, jag har ingen aning, väldigt länge. Så att vi kommer börja med att självklart att dammsuga ur bilen, det ska man ju alltid göra liksom. Så att man får undan lite sand och stenar och lite såna här prylar. Och sen så går vi på hela inredningen och vi börjar med att rengöra hela inredningen. Så vi kommer använda oss av APC Foam Cleaner, alltså våran APC som är lite mer drag i. Den foamar ju ut så det blir skum. Tillsammans med scrubpadden. Det är helt magiskt på skinnstolar. Alcantara är det asbra på också. Och sen såklart alla plastdetaljer och skinn och grejer här på sidorna. Men ja, jag går och hämtar en APC och sätter igång. Då kör vi igång. Och det är ju inte svårare än så att man tar ut sin scrubpad. Och i det här fallet kör vi APC Foam Cleaner. Den har vi snackat om tidigare. Den är ju lite starkare än vår vanliga. Men självklart, vad fasen, ni kan ju använda den vanliga. Det är ju fortfarande en APC liksom. Alltså en allrengöring. Så bara dra ut lite, kanske en liten skvätt i padden. Och sen är det bara att börja köra. Och scrubpadden är ju grym på skinn, på plast. Sjukt grym på skor och såna grejer också. Ratten är den ju helt magisk på. Och framförallt även Alcantara är den ju svingrym. Men själva den här rengöringsproceduren är ju inte supersvår. Det är bara ut med APC, skrubba, torka av med en mikrofiberduk. Så matar vi på hela fordonet. Och självklart vi kör med scrubpadden som jag sa på ratten, på växelspaken, på allting här. Och det är så jävla nice när det är så här lite nylon att den sliter ju inte på ytan på samma sätt som kanske en Magic Sponge eller en sån här fläckborttagningssvamp. Som verkligen slipar bort smutsen. Och du ser, jag har typ dragit två små juck här liksom. Och det blir asnice på en gång. Så att jag kör av halva stolen, får ni se före och efter. Och sen fortsätter vi med resten av insidan. Och man behöver ju inte ta i liksom så att det inte finns någon morgondag. Så att eftersom den liksom jobbar ju på smutsen oavsett va. Så att det är bara liksom dundra på i både runt och fram och bak och allt möjligt. Och som är alltid, var noggrann. Självklart ska vi öppna upp här emellan sen när vi har tagit bort tejpen också så ni får se skillnaden liksom. Men det är bara att gnugga på och sen torka av med en mikrofiberduk.
Sådär då har vi gjort halva sidan och ni såg ju, det är inte jättesvårt. Det är bara skumma ut lite, dra med scrubpadden, torka med en mikrofiberduk. De är ganska slitna just förra sidan, så här brukar det ju alltid bli. Då får man åka och färga in stolen eller något om man vill att det ska bli som ny liksom annars. Oj, vi ska torka lite här. Såg att det var lite fukt kvar, men nu drar vi av tejpen då, så får vi se om man ser någon skillnad mot hur det var innan. Ja, ni ser ju, det är fan en ganska rejäl skillnad. Och då ser ni ju, här är matt och fräscht, ljust. Nu är de ju inte vita de här stolarna. Det är väl någon, ja, gräddvit då, eller något åt det hållet. Men, och på den här sidan är det ju bara äckligt brunt liksom. Så att, självklart så fortsätter vi nu med samma procedur, resten av stolen. Sen kan man sätta sig i lugn och ro och så gör vi ratten då. Sen kan man ju såklart, beroende på smutsighetsgrad får man väl göra tvärtom om man vill då. Då har vi kommit till ratten. Ja, nu sitter jag ju i en ren och fräsch stol, men vi har mycket kvar här på insidan. Och då får man ju välja lite när man ska rengöra en ratt. Det är ju klart att föredra att använda en scrubpad. Ni kan använda en fläckborttagningssvamp också. Det går med en borste, pensel eller mikrofiberduk beroende på hur smutsig den är. Som ni ser så är ju den här helt, ser ut som man har typ lackat ratten. Så förhoppningsvis kommer vi få den så här matt och snygg igen. Så jag kommer köra med scrubpadden, jag kommer köra med pensel lite så här mellan knappar och såna här grejer. Sen kommer jag köra med resten av insidan här uppe med pensel så man verkligen så här kommer åt och kommer in ordentligt. Sen är det bara att torka av. Så att det är ju liksom, det blir ju lite samma steg nu hela tiden. Men just ratten tycker jag scrubpadden den är för jävla grym på det alltså. Och då är det bara att köra någon liten dusch i. Och kom ihåg också om ni använder vår vanliga APC när ni så här bara duschar ut. Tänk på att inte bara duscha rakt fram så det hamnar på displayen, på rutan och sådär. Utan då kan man ju hålla typ kanske en mikrofiberduk bakom och bara duscha ut lite. Eller så duschar man direkt i duken. Så det får ni avgöra lite själva. Men det är inte så mycket svårare än så att jag börjar skrubba på här. Och så får vi hoppas att den här ratten blir matt här inom några minuter. Då. Ja, sådär då. År av skit. Och tänker hur äckligt det här är. Det här är ju framförallt grymt om ni köper en bäggad bil och sen såklart den är på er vanliga bil också. Det här är ju bara en massa skit från händerna. Sitter man här och glider runt hela dagarna, pillar sig i näsan och lite andra grejer så blir man ju vrålsjuk istället. Liksom. Så att, se till att göra nu det här ofta. Det här blir ju minimalt slitage på själva ratten. Och så får man ju tänka till lite om det. Man ser att det är någon färgsläpp och såna grejer som man inte tar i så inte liksom för kung och fosterland. Men det här är ju den enklaste vägen liksom. För knappar och såna grejer är det grymt att komma in lite med en pensel och dutta ordning. Och, så att allt är fräscht, snurra på rattarna som sitter på ratten och sådär. Så att ja, det är väl egentligen bara att köra vidare och så torkar vi av så får vi se resultatet. Då har vi gjort halva ratten och ja, man ser ju redan nu matt och fint på den här sidan, fortfarande vrålblankt. Men vi ska ta av den här lilla tejpen som vi har här. Men här ser ni ju jättetydlig skillnad alltså. Och återigen, tänk er vad mycket äcklig smuts som sitter i själva ratten och där sitter man ju och håller i hela dagarna. Så att, se till att göra det här nu. Man kanske inte behöver göra det varje vecka, men så fort ni börjar se att den börjar bli lite blank så torka med APC och en mikrofiberduk eller så kör det med en scrubpad, pensel, borste eller vad ni nu vill göra. Men ja, det är ju samma repetitiva uppgift igen. Gör andra sidan och så fortsätter vi med resten. Och här är det ju grymt med penseln. Scrubpadden är bra på mycket annat. Och då är vi två olika varianter. En som är jättemjuk och de här som är lite hårdare. Men perfekt sådär att komma in i alla skrymslen och vrån. Och glöm inte liksom att
snurra på alla rattar och knappar och grejer som finns och verkligen liksom, jag kan inte betona det nog, jag säger det jämt, men ju noggrannare man är, ju bättre kommer det bli. Nu när vi har liksom gjort i ordning allting, jag ska inte säga att vi har gjort i ordning allting, men vi har gjort i ordning det mesta på insidan, så tänkte jag komma med ett litet, ska vi säga ett litet nördtips, pro-tips. Har ni, i det här fallet är det ju några så här träpaneler, eller om man har svart plast eller vad man nu kan ha, kolfiber och grejer. Så är det ju så här, är de jätterepiga så kan man absolut polera de här lite försiktigt för hand eller med en liten sån här minimaskin eller någonting. Men jag brukar köra ett liten dusch med refract, alltså vårt keramiska spraylackskydd. Kör någon liten dusch i duken. Och det som är nice med den här är ju att den innehåller lite filleregenskaper så att man döljer lite lättare så här minirepor och sånt. Sen är det bara att lägga ut med en mikrofiberduk. Och sen så låter vi det dra några sekunder och så torkar vi av så kommer det bli vrålfräscht. Så vi kör på alla de här träpanelerna då, som är i bilen. Och så får ni väl se hur det ser ut sen. Då var vi klara med den här videon. Ni såg ju i början där, massa flygrost och grejer. Det var ju liksom en... tanken var ju inte att vi skulle köra hela utsidan och gå igenom allting. Utan där fick ni bara hänga med de typ vanliga stegen med avfettningar och flygrostborttagare och såna här grejer. Insidan körde vi med våran APC Foam Cleaner, scrubpadden primärt, även lite pensel, torka rent. Jäkla skillnad faktiskt. Och sen så såg ni ju på alla så här lite glosspaneler och sånt, refracten, alltså det keramiska spraylackskyddet. Och sen ett litet avslut med Enhance, alltså våran interiörbehandling. Den är ju grym på alla plastdetaljer, fungerar ju även på skinn också. För att, ja men liksom inom parentes återfukta det lite, ge lite UV-skydd, antistatisk yta och gör lite mörkare och finare. Så att, hoppas ni gillar den här videon, kommentera under, gillar ni M5 F10 som har fått lite tillbaka sin forna glans igen. Men framförallt så är ju insidan nu i alla fall, nu behöver man ju inte bli sjuk av att åka i den här bilen utan nu ser den fresh och nice ut och det här gör ni superenkelt hemma också. Så att, hoppas ni tyckte om videon så ses vi framöver och ha det så bra och allt sånt där. Så, tja!